här ska vi i dagens avsnitt testa haglövsväskan här som Nathalie har köpt. Ja, det är ju som ni ser, den går ju att dra åt alla håll och kanter och sitter bra runt magen. Ja, det går till och med att växa lite där om man skulle lägga på sig några kilo. Ja, här ser ni att det finns mycket gott om plats. Ryggsäcken är ju ja, anpassad för dagsutflykt. Ändamål. Man får lätt plats med det man vill ha med sig på en dagstur. Vad nu det kan vara. Termos får man lätt ner i sidofickan där som ni ser. Trots att väskan är fullpackad med annat bös. På andra sidan har vi även en vattenflaska. Det vet ju att vätska går åt när man blir varm och svettas och kämpar på ute i naturen. En ficka. Där liggunderlag, eller sittunderlag heter det ju. Och där ser vi även, det finns med lite sprit, lite ris, curry, snackpot. Vattenflaska och sen även skymta förbi, ja nu går det väldigt fort här. Men ja, ni ser ju att det är allt som man kan tänkas behöva, snus också för en dagsutflykt, tändare där. Man skulle få för sig att börja lunta lite i skogen. Det ska man ju inte göra, men med ansvar så ska det väl gå bra. Tack för oss!